att det här är ingenting de kan bota. Det är för mycket, det är för omfattande. Man kan inte operera levern. Man behöver ju 25% kvar kapacitet på levern för att man ska kunna ha någon nytta av den. Och transplantera en lever till mig, det är inte heller aktuellt, för att man inser liksom att den ganska snart kommer också bli ansatt av metastaser. Det finns förmodligen i sköldkörtlar och annat i kroppen som gör att den sprider sig tillbaka till levern ganska omgående, så att det blir bortkastad lever och transportera en lever. Men som sagt, jag har ju bestämt mig för att jag ska inte sjukskriva mig så mycket. Jag försöker undvika det så mycket jag kan. För att sjukskriva sig och lägga sig i sängen och kolla på Netflix, då dör jag. Det har jag känt redan från början. Utan jag kommer att fortsätta leva och försöka jobba så länge jag kan. Och det har liksom varit min målsättning. Vad tänker du om framtiden nu? Ja, alltså jag märker ju, dels är jag inne på min tredje variant av cellgifter nu mot den här cancer som jag har i levern nu då. Och de två första så bröt jag onkologen för de såg ingen effekt av. Nu är jag inne på den tredje. Och tog i den 17 då nu fredags datortomografi. Jag ska få besked den 4 december när de har gått igenom dem. Men jag märker ju också på blod. Jag har lärt mig, jag läser alla mina journaler. Jag har lärt mig också att tyda blodproverna och säger ju att mina levervärden försämras varje gång. Så att jag har väl inte jättestort hopp om att den här tredje kuren heller funkar. Och det är den sista de kan erbjuda mig i dagsläget. Så att om inte den här funkar så finns det ingen mer etablerad kur för den här cancerformen som de kan erbjuda mig när det gäller cellgifter. Och cellgifterna kan bara bromsa, de kan ju inte aldrig bota mig. Så att det skulle kunna ge mig respit och lite mer tid då. Men jag hoppas ju fortfarande naturligtvis. Men ja, så ser det ut nu. Och då har jag kommit fram till det att dels är jag så väldigt trött. Man blir väldigt trött dels av cellgifterna men även av cancern. Så när jag inte jobbar, då sover jag mest på veckan. Jag har inte varit jättesocial den senaste tiden. Men också att jobbet som vice ordförande sitter i presidium i ett utskott är ganska omfattande. Det innebär att man ska representera riksdagen, resor utomlands, konferenser, olika tillställningar som ligger långt bortom vad vanliga ledamöter gör i ett utskott. Det är mycket högre arbetsbelastning på presidiet i ett utskott. Och jag konstaterade för några veckor sedan att det här kommer inte jag greja så mycket längre till. Jag måste trappa ner. Men jag vill fortsätta jobba. Och då tog jag en diskussion med gruppledningen och sa att jag vill att vi gör ett skifte på min position veckan efter landsdagarna. Jag vill sitta kvar som ordförande över landsdagarna. Men att vi gör ett skifte veckan efter, och nu är det planerat. Om det allt som det går som det ska, så kommer det skiftet att ske på torsdag nästa vecka. Och att jag då backar tillbaka som ledamot och bli suppleant i utskottet och fortsätta som arbetande suppleant och jobba så mycket jag kan och bidra så mycket jag kan fortsättningsvis då. Men att jag inte kommer ha huvudansvaret för Sverigedemokraterna och kommer inte heller sitta i presidiet i utskottet, utan det kommer att bli en annan kraft som tar över där. Och det känns bra, jag tror att det är helt rätt beslut och det kommer precis rätt i tiden också. Sen får vi se den fjärde vad onkologen säger. Är det så att jag helt plötsligt visar sig att cellgifterna fungerar. Och det vet jag inte, men jag tror inte det. Men skulle det vara så, har jag köpt mig extra tid. Men slutet är ju ändå, som onkologen har sagt flera gånger till mig, för att jag ska förstå det, att det här spelar ingen roll egentligen. För att det som slutgiltigt kommer att ta ditt liv, det är den här cancern.